Guld. Hej hej och välkommen tillbaka till Skyblock. Hej hej. Underbart avsnitt. Jag gör stensvärd. Det gör jag. Ja. Vad ska du göra med svärdet för? Döda kycklingar. Nej, varför det? Jag vill ha mat. Men du har ju din firebåge du kan skjuta dem med. Jag ska skjuta 300 kycklingar med pilbågen. Det kommer ju ta jättelång tid, hörru. Plus att jag bara har 211 durability kvar på den. Det har du, ja. Och den har typ alla en känt, så jag tror att den blir svindyr att laga. Jag hade någon som jag dödade kycklingar för grillad mat. Men vilken var det? Men ska vi verkligen döda dem allihopa? Men vi får ju nya. Vi får inte nya. Nej, vi får göra nya. Vet du, vi måste ha någon dispenser som skjuter ut ägg här. Så vi slipper göra det själva? Ja. Ja, vi behöver även ha hoppers under. Men skjut, döda inte alla då. Nej. Ahmed! Du! Hoppers under golvet så alla ägg åker ner i hoppers. Men du, nu dödar du alla ditt gamla slafs. Nej, inte alla. Jag sparar faktiskt. Två stycken. En. Så. Fan, ta han. Det var bara 50. Det var bara 60 stycken. Men ja, vet du varför? Ja, för att alla har ramlat ut hela tiden. Ja, de ramlar ut konstant. Ska vi du vänta. Ska vi fixa så golvet blir tjockare och dubbla väggar och så innan vi kastar ut det här nu? Ja. För det där kan vi ju inte ha. Vad händer ifall jag sätter ut vatten här? Det bara pyser till och så är det borta. Ja, det visste jag redan. Nej, det visste du inte. Jo, det visste jag. Du är dålig. Det är jag inte alls. Nu ska vi kolla min guldfarm här. Det är min guldfarm. Ja, precis. Din guldfarm, ja. Och nu ska vi kolla i min. Här hade vi en enchantad svärd. Här hade vi också ett enchantad svärd. Har vi charcoal i ugnarna? Svärd. Jävlar vilket liv det är på dem. Det hade vi, ja. Då hämtar jag brickar då. Är de arga på mig eller varför är det sånt? Det kan du väl hoppas. Alltså den är ganska effektiv det. Ja. Det är den. Är du där uppe eller där nere? Där nere. Ja. Fixar vi till det där med den där luckan på sidan där? Det kanske vi gjorde. Nej. Det gjorde vi inte. Nej. Nej. Det gjorde vi inte det. Nej, vi har ingen väg upp. Nej. Upp. Nu hugger jag hål här. Det gör det. För ja, nu gör jag så här. Här. jag har två armar nu. Ja, men gå inte och dö med den där nu. Du, kan vi inte göra ett hål här nere så att om de spånar, om de ramlar ut så ramlar de ut ner i den här. Det blir ju jättejobbigt. Ja, kycklingarna har en dålig förmåga att ramla ut det, jag fattar inte det. Nej. Nu är det dubbelt golv, nu skulle jag vilja dubbla väggar. Liksom ifall de åker ut liksom i hörnet mellan golv och vägg. Jag tänker inte gå ut och dö här med de här. Oj, vad långt bort jag gick. Nej, det ska du inte. Det tycker jag inte alls att du ska. Men det här, jag tror det. Jag tar och börjar slänga ägg här då. Nej! Ja. Men det spelar väl ingen roll, du är ju undersidan nu. Ja. Herregud. Vet jag väl. Det vet jag. Hopp. Nu slänger jag en guldnugget och en flash. Vad kastar du? En guldnöt? Ja. Och en flash? Ja, en guldnöt och en flash. Dagens avsnitt får heta guldnöten och flashen. Sa du det? Nej, en guldnugget och en flash. Alltså flash! Glöm inte att tumma upp avsnittet. Nej, oj nej. Och nej. Kom ihåg. Det är trevligt. Till och med. Glöm inte. Det är alltid trevligt med många utav era tummar. De här blocken räcker inte riktigt. Varför spelar vi alltid in på natten? Jag vet inte. Yes. Ja, klockan är rätt mycket. Ja, det är den alltid när vi spelar in. Ja, det är den. Vi har aldrig spelat in tidigt, tror jag. Någonsin. Nej. Inte någon av våra videoklipp som ligger på kanalen är inspelade under dagen.
Nej, det har alltid varit så här. Vad är klockan nu? Klockan är 5:03. 5:01 menar jag. Inte i tre. 5:03? Jag bara, vänta nu. Va? Ja, jag hade ju inte varit förvånad. Nej, det har jag inte heller. När vi slutade så... spela in igår så var det 2:30. Ja, det var det faktiskt. Oh, jäklar! Buggade till massor där. Nej! Står jag och kastar ut dem? De går rakt igenom... Nej, det blir ju inga bara. Är du säker? Ja. Okej. Okay. Trodde du det? Jag trodde de gick igenom Jack-o'-lantern. Ja, men det är ett block bakom den. Åh, fy fan, vad rädd jag varit. Ja, fy fan. Du, vi har väldigt lite med ägg här. Ja, det är de enda vi äger. Nej, det är det inte, men... Det är inte? Nej, jag har lagt en typ en kista inne på basen. Jaha. Åh, jag vill inte vara här inne längre. Nu går jag ut härifrån. Ska du ha din rustning kanske? Ja. För ett par stackar kastade jag ju på dig när du byggde det där röret. Ja, det gjorde jag. Det var ju typ 4, 5, 6 stackar kanske jag kastade på dig. Spring inte ifrån din armor, softies. Nej. Då ska vi se. Ägg. Jag har gömt din... Du såg så dum ut. Jag har gömt din armor. Ja, okej, okay, tack. Den är gömd. Det var ägg jag letade efter. Här. I en kista någonstans. Ja, den som du står äggsisar på. Ja, just det. Den är det. Nu har jag fullt. Det var alla. Var det alla, ja? Det var alla. Oh. Jag går och kastar iväg dem, in dem. Vad fan skulle vi göra i detta uppdraget? Eller... Det är inte Bob. Avsnitt, och det är inte Far Cry. Nej. Jag trodde vi skulle bygga små stugor. Jag tror vi kom aldrig så långt att vi sa vad vi skulle göra, men det kan vi göra. Har du gjort stensvärd här? Nej. Ah! Nu plockar jag upp dem i alla fall. Fan. Åh, jag är trött med mitt. Ja, det är i alla fall 2 Iron Golems nu, även fast vi dödar av ett gäng med... Ja, men då så. Och det är en liten bebis. 2 jo. Bebisar. Nej, en utav ungjävlarna. Är han fel? Ja, han har vit frack. Eller vit och rock. Döda han då? Ja, jag gör det. Jag dödar han. Döda bebisen? Ja, jag gör det. Usch, vad tråkigt det var att stå och kasta ut ägg här. Ja, visst är det tråkigt? Ja. Det är mycket roligare att döda bebisar. Jag dödar bebisar. Oh. Nej, men antingen stugorna eller... Oj. Oh, jäklar, vad... Oh, shit. Vad är det? Det flög iväg 4 kycklingar ur ett ägg. Är det ens möjligt? Det är möjligt. Det är helt sjukt. Det är så här, av... Det är 1 på 8 som blir en kyckling i snitt. Sen tror jag... Sen kan det vara så att det är 1 på... Av de 8 blir 4. Ja. Super duper. Du, vi har 25 kaktusar. Det är typ så här 1 på 256 här. I alla fall. Någonting sånt. Vad sa du? Vi har 25 kaktusar. Jag tror vi har fått 10 kaktusar på typ 8 avsnitt. Ja. Ja. Men om vi står i AFK typ och hugger kobbel och... Ja. Såna här streams och sånt då. Ja, då blir det saker. Alltså jag vet inte om jag vågar streama det här någonting. Nej. För att då hinner vi göra så mycket. Ja, det är sant. Det är faktiskt sant. Tänkte på det också. Vi hann med väldigt mycket i streamen. Fy fan vad jag byggde. Byggde? Det stod byggde ut hela plattan och höll på. Ja, det gjorde vi. Men tänk på att streamen var typ 6 timmar också. Den var nog 7,5 till och med. Tror jag. Ja, för er som missar det så är det, vi pratar om en stream som hände för en månad sedan ungefär. Ja, 3 veckor. 2 månader sedan. Var det så länge sedan? Ja. Wow. Det var det nog. Det okay. Var ett jäkla tag sedan. Behövde vi mer hoppers eller? För jag har massa iron nu. Vi behöver, vänta, jag ska kolla. Jag går... Vart är alla kister? De har jag gjort av med. Ja, men så säg det då. Såg då. Nu sa du det. Oj.
Jag kom in här i Squidfarmen, här nere på golvet. Ja. 53 inksacks på golvet. Ja, då var den inte så ineffektiv i alla fall. Det är nästan 2 stackar i kistan nu när jag kastar in dem där. Vi behöver 12 till Squidfarmen. Nej, men skärp dig. Jag har 6. Du får bara 6. Vi behöver 3 till... Nej, du får bara 6. Kobbel... Eller Smoothstone-farmen. Smooth. Ja, smooth. Varför har jag 20 inksacks på mig? Det vet inte jag. Jag gör om dem till svart färg. Det gick inte för det var svart färg. Ja. Jag lägger upp dem i färglådan då. Herregud. Jag tänker på, vad heter det? Freda. Nej, vi behöver 3 hit. Vart är hit? Jag stod 2 block jämte dig, seriöst. Där är jag. Seriöst? Stod här, sen bara... Vart är hit? Och så står jag här. Blind Anders är vik, ingen annan lik. Du är blind. Nej, jag är glömsk och jag hör inget. Och färgblind. Ja, men du är vanligt blind. Det måste man ha glasögon och hit. Ja, men det har du ju också. Det har jag använder dem inte faktiskt. Nej, precis. Det är för övrigt kan jag göra, det är läsglasögon. Eller ja, läsglasögon. Ja, det är läsglasögon. Ja, nej. Ja, ja det är kikare helt enkelt. What? Det är inte nu. Apokalypt, vad heter det? Apokalypt som man tittar på månen med. Teleskop. Just det, teleskop. Det var inte ens närheten av apokalyptisk. Vad i helskotta skulle du säga? Apokalyptisk. Jag vet inte exakt det. Optisk. Optisk kikare kanske så. En optisk kikare. Jag vet inte vad jag skulle säga. Du vet ju inte alls vad du dillar om. Okej. Ska vi bygga en minecart? Det gör vi. Vi har massa ullisar, vi har massa vitisar och vi har massa svart färg. Så trött är jag inte. Det har du inte. Nej, eller det är jag inte. Nej, det är du inte. Oh. Där visste jag vad jag höll på med. Ja, det gjorde jag. Ska jag göra grå färg av dem då, eller? Ja, både grå och ljusgrå. Jaha, ska vi ha ljusgrå? Ja, men det är ju så här, titta på en minecart. Ja, men jag har ju ljusgrå här. Ja, men det, alltså, det är blandade färger. Det är inte bara en färg på en minecart. Nej, det är det inte. Nej. Vad skulle jag hämta? Jo, en glödsten ska jag hämta. Så. Fan, vad är det jag håller på med? Det önskar jag att jag visste ibland. Så. Där. Mm. Oj. Mm-hmm. Vad är det? Jag gör massa... massa gör jag nu. Hur mycket behöver vi av varje, tror du? 15. Behövs det svarta också, eller? Ja, bara några stycken. Typ 12, kanske. 15. Du, vart fick jag inga mer inksex av dig då? Nej, du fick nog inga alls av mig. Ja, du lät dem ligga. Ja. Det gjorde jag. Vi kan ju faktiskt ha just dem ligga där. Och slimarna i slimefarmen. Och kaktusen i kaktusfarmen. Ja, de kan ju faktiskt ligga där. Det enda som jag stör mig på är att vi inte kan göra ett sorteringssystem till mobbfarmen. Ja. Det tar 10 minuter så den där jäveln full igen. Vi behöver ha... Comparator. Comparator, och det behöver vi kvarts för. Mm. Usch. Ja, det är jag jätteledsen för att vi inte kan göra det. Det är det, ja. Jag tror inte att det går att göra det på något annat sätt. Inte slåss nu. Jag slår mig själv. Vad gör du? Jag mediterar. Du käkar en pappernattsfluga. Ja. En pappernatt. En butternut åt jag. Butternut. Det gjorde jag. Var det där du skulle säga? Nej, men en sån där pupperfish. En pupperfish var det, ja. Pupperfish! Butternut, det är väl en pumpa? Ja, det är det faktiskt. Mm. Jag kan sånt här. Det gör du, ja. Som du märker. Nu har jag massa ull här. Mm. Ska jag använda den då? Då går vi och bygger då. Det gör vi, ja. Ja. Hop the whip it. Jag kan bara lägga... Kan du sluta ta skada? Nej! Det kan jag inte. Är det vitt också i den där jäkeln? Nej. Men! Det är jätterolig!
Nu får du hälften. Ja. Hälften. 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 Åh nej, jag har inga svarta. Jag har bara 6 svarta. Ja, det hade du ja. Ja, men det får vi räcka så länge då. Hur bred är den här då? Den är egentligen bara härifrån. Därifrån. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 är den. Den var inte så stor. Nej. Men om vi säger att vi har ett hjul. Jag måste bara gå och hämta lite mer blocks, slabs. Så du skulle säga vatten? Nej, det ska jag inte hämta. Nej, det ska du faktiskt inte göra. Nej, det ska jag faktiskt inte göra. Kan vi... Det här kommer aldrig se ut som en Minecraft. Det kommer bara bli en ullboll. Men du, det ska ju vara... Ska det inte vara 4? Nej, det ska det inte vara. Det ska vara ett jul till här, men jag hade ingen mer jul. Nu är det jul igen. Julen står för dörren. Flytta på julen då. Rulla bort dem. Jag måste hämta mer svartsäckar. Ja. Vad heter Inksex? Det här ser inte ut som en minecart. Jo, då gör det. Fast där, ja, nu byggde jag igen där man ska stå, kom jag på. Ja. Fan vad mycket det ligger utanför. Ja, men de landar ju där. Det gör de ju faktiskt. Människa. Ja, det gör de. Ja. Jag måste ta bort det ena hjulet här. Eller en bit av hjulet. Julen vara en till påska. För att där är kistan. Eller kan man komma åt den här? Är det här en underbar... Ja, det kan man. Nej. Det jo, här. Kom här. Kom här. Du kommer inte åt den. Fasken också. Det... Nej. Åh! Går inte. Nej, det kan man inte göra faktiskt. Vi måste ta bort hjulet. Ja, den får ha ett sånt hjul. Så. Men, om man sätter en sån här... om man sätter, vad heter det, sån här carpet då? Var ska du ha carpet? På den här. Ja, det kan du väl ha. Här, ta den här. Blup. Blup. Hade du inget mer? Jag skulle göra det, men jag glömde göra det. Ja, just det. Jag hämtade bara... Då fyller jag igen allt tomrum där inne. Ja, det gör du faktiskt. Tror jag. Det gillar jag. Det tycker de. När det fyller upp. Ja. Det fyller upp. För annars blir det så... Ja, det blir lite tråkigt sådär. Ja. Nej, men då... Det... Då vet man att det inte spånar och skiter inne. Okej. Funkar det här nu? Ja, det är. Den blev lite ull där, ja. Vet du vad vi skulle kunna göra? Kolla härifrån! Kolla härifrån! Ja, jag ser det. Det ser ut som en minecart. Ja, men alltså, det syns inte att det fattas block där. Ja, det gör det faktiskt inte. Nej. Men det var snyggt för att det hjälpte när jag satte på den där. Ja, det gjorde det. Ska vi sätta en annan här då? Ja, en grå typ eller något. Ja, men då gör jag en grå. Så. Vet du vad man skulle kunna ha, i och för sig på de här? Nej. Sen? Nej. Om vi sätter item frame så lägger det i ull. Du med dina idéer. Ja, de är de bästa idéerna. Jag vet inte om jag... Ja. Nej, jag vet inte riktigt. Helt enkelt. Om jag tycker det. Jo, det tycker jag. För att... Nej. Nej, det gör jag inte. Men jo, sa jag. Sa jag. Ja, så. Du kan vi faktiskt lägga korpet på taket. Ja, det kan vi faktiskt göra. Så att det liksom... Nej. Ska vi tycka om den i den då, eller? Ja. Ja, okej. Okay. Ja. Eller? Ja. Ja, det här blir en underbar carpet. Eller vad säger jag? Minecart. Ja, jag tycker det blir bra. Jag tycker det blir skitsnyggt. Nej, det tycker jag faktiskt. Jag tycker det blir jätteroligt, men... Kan jag låtsas? Oh. Nej, men nu gör jag det ju symmetriskt mönster här, Whippet. Nej, det får du inte göra. Nej, det nej. I det här fallet så får du faktiskt inte göra det. Då kommer det inte se ut som en minecart. Det här kommer se ut som den där kistan ni byggde. Jag kommer inte komma över den här Q&A-kistan. Nej. My realm. Ja, just det. Den.
Den kistan. Åh. Oh. Här, där sätter vi en så. Jo, så. Det är klart man ser att det här är en minecart. Ska jag lägga svart på taket? Nej, det går inte. Whippet, ja. Jag fick en idé. Vad? Kan vi inte göra en pixelart gubbe som sitter i minecarten? Hur då? Det kommer inte gå. Jo. Vi har två block att leka med här. Åt sidan liksom. Jo, men det kan vi visst göra. Tre har vi faktiskt. Ja. Vad ja, det vi? Kan vi göra. Men inte idag. Nej, men vi kan. Ja, ja, det kan vi. Ska vi ha grått ull på taket där? Ja, go for it. Go nuts. Ja, ja, go nutter. Ja, nutter. Vänta, jag kan jag inte sätta på sidan? På sidan. Om vad? Här. Nej. Jaha, måste det vara string på den tror jag. Det måste vara ett block. Men du, vi kan inte sätta block överallt. Jag kan. Men du, vi skulle ju ha en pixelartgubbe, sa vi. Ja. Det ska vi också. Ja. Men vi kommer ju inte se uppifrån. Nej. Vi kommer ju bara se snett nerifrån. Ja, det är sant. Ja, jag vet. Så det är... Ja, säg inte det. Det beror på hur högt upp vi kommer bygga på den här världen. Var det på-knappen? Den är borta! Den är där någonstans. Har du gjort softies? Kan du titta ifall du hittar den och sen prova om maskinen funkar? Här! Där var den. Jo, den funkar. Ja, den funkar! Då måste du ha en lönndörr här. Ja, den måste vi ha. Vad är det för en låter? Den är ju igång! Ja, men den pyser. Ja, men det är facklorna som bränns ut. Man stängde du av den? Ja. Man kommer åt kistan när den går in här. Ja, just det. Så att vi kan ta bort det här skitet. Ja, just det. Nice! Nice. Nej, men vi... Jag tyckte det var en zombie. Kolla, de står här. Ja. Här. Ser du det där vattnet som rinner ner där borta? Ja. Det tyckte jag var en zombiebebis här. Bara... Zombieben. Ja, då, jag trodde det var en bebis. Men ja, vi stänger här och så får vi gå in här bara. När är vi det tillräckligt ljus där inne då? Ja, det sitter ju en glowstone under spaken. Ja, det gör det faktiskt. Nej. Men hur vet vi att dit vi ska gå? Ja, men kolla nu. Ah, det är en hemlig dörren. Ja. Men jag vart inte klar där uppe va? Nej, det tror jag faktiskt inte. Men, block överallt. Vi ska ha... Och... Här kan vi inte ha något. Det räckte exakt. Jo, du kan ha matta. Nej. Kan du inte ha matta på redstone? Jo, det kan man. Ja, men där sätter vi en string. Ja, det gör vi faktiskt. Oh, jag måste ha mer grått. Det har jag. Jag ska bara hämta en string. Då har vi ullislådan. Och vi bygger runt. Och vi hoppar, så. Hoppar. Nu kommer jag, Whippet. Nu hoppade jag ner här. Det var inte så bra. Nej, förstör ingenting nu. Nej, det gör jag faktiskt inte. Grått. Lopp. Grå ull. Och på de här kanterna här. Ja, ja. Hur många är det kvar? Tre. Varför är det ojämnt här? Det för att jaha, det är för att det är en matta där. Två kvar. Nej, två här också. Ja, fasen. Nej! Ja, okej, du gjorde så. Ja. Så gjorde jag. Nu ser du ta med minecart! Fick en kyckling i halsen. Nej, fan, Sofis, nu skiter vi här. Nu går vi och spelar lite WoW. Ja, det tycker jag att vi gör. Absolut. Glöm inte att tumma upp avsnittet för den här underbara minecarten. Och, jo, Softies, vet vad vi har här? Nej. En banner! Som vi går igenom? Ja! Det kan vi inte. Är du säker? För den måste du hänga på det där blocket i så fall. Nej. Jo. Men då hänger vi den där så blir det halv i alla fall. Ja, det kan vi göra. En hel grå banner bara. Ja, ja, ja. Som hänger ner så går vi igenom så det blir nästan inte syns någonting ut. Ja, absolut. Det kan vi göra. Absolutely. Det fixar vi off screen. Lägg av! Jaha, du skulle skjuta handen. Åh! In the volley!
Glöm inte att tumma upp avsnittet. Glöm inte att prenumerera ifall ni inte redan är prenumeranter. Och glöm inte att skriva något trevligt i kommentarerna. Så ses vi i nästa Skyblock-avsnitt. Det gör vi faktiskt. Det gör vi faktiskt. När är det? Jag ska se. Det är imorgon. Imorgon på din kanal. Hans kanal finns i beskrivningen så ni kan dundra in där. Mm. Jag är bra. Ha det gott! Hejdå! Hejdå! Nej, men du! Jag fick i alla fall lite på dig. Ja. Hej, sluta nu. Hejdå. Hejdå.